Ett genetiskt test ökar chansen att förutsäga vilken dos av det blodförtunnande läkemedlet varan en patient behöver, visar en ny studie. Att hitta rätt dos tar annars flera veckor. Studien, där även svenska patienter ingår publiceras idag i tidskriften New England Journal of Medicine. I Sverige behandlas omkring 100 000 personer med medicinen varan.